kommer puff här och sen lutar du neråt och sen hjular du ner. Jag tar emot jättemjukt, jättekoncentrerat. Jag kommer hålla dig, du kommer inte falla någonstans. Jag har full koll på det. Ja? Säger du alltid. Ja, och det har jag också. Mm, okej. Okay. Okej. Okay. Och jag ska hoppa jättemycket upp. Sats. Jag ska hoppa upp. Och rumpa här, ja. Rumpa här. Ja. Ja, go! Ja! Fint. Sitter fint. Sträck. Vad ska jag göra nu? Vad ska jag göra? Axlar ner. Ja, axlar ner. Tada! Bra! Wow! Ja. Vad gjorde vi precis?